I den här videon ska ni få hänga med mig, Julia, Stassi och Mio ut på lite äventyr, och vi har ett uppdrag. Ska man dansa så dansar man. Så gör man inte det så blir det straff. Det blir 50 kronor minus på veckopengen. Så hjälp till att räkna vem som inte ställer upp att dansa. Man får mindre veckopeng då. Nu är vi på lag 157 och då ska vi se om Julia, Stassi och kanske Mio dansar, när vi säger dansa. Så att ja, här är inte så mycket folk, men vi ska nu göra det lite pinsamt, eller hur? Julia, jag tror det är dags för dig att dansa. Jag tror det är dags för dig att dansa. Mio, jag tror det är dags för dig att dansa. Det är dags för dig att dansa. Du får faktiskt ställa upp för teamet. Checka lite, precis som alla andra. Var du inte med? Jag får se på danssteget. Kom igen, dansa då. Kom igen. Du får 20 kronor. Nåt. Det är dags för dig att dansa. Här har vi en svikare i eget. Jag går på Sivu och Vitel på stället. Pappa, det är dags att dansa. Det är väskan. Ska vi se var Julia Stassi är. Där. Ursäkta. Det är dags för att dansa. Kom igen, jag får se. Bra försök. Underbart. Julia, det är din tur att göra en dans. Nu sitter vi i bilen och vi ska till Emporia. Yes. Och ja, jag har klippt mig idag, men det blir inte så bra. Jag ska. Jo, men ja. Ni kan kommentera. Vad ska de kommentera? Vem som gör bäst danssteg. Så ska vi se vem som vinner. Nu är vi på Emporia. Tja. Ja. Stassi, det är dags att dansa. Nej. Jo. Du vet att spela till. Dansa. Julia, jag tror det är dags för dig att dansa. Sluta. Det är dags att dansa. Ja. Kom igen. Lägg av. Rickard, dansa. Här inne? Ja. Tack. Och kolla vem vi träffade på Emporia Stadium, Emanuel. Och det är ju så här att samman dansar ska man dansa. Dansa, Emanuel. Är det klart man måste dansa? Så ja, där har vi det. Vi bjuder oss på oss själva. Man måste bjuda på sig själv. Så är det, gött. Glöm inte att kolla Hejo, där kommer vi vara med. Julia, dansa. Nej. Jo. Jag kan inte. Då är vi i rulltrappan. Stassi, Julia, dansa. Nej. Glöm det. Okej, okay, det är 100 spänn i straff från er två, det vet ni. Ja. Kom igen, Julia. Nej, glöm det. Va? Nej. Stassi. Andrea, Keina, Keina! Det var det jag sa. Vi visste att du var här, Andreas. Jag sa. Andreas. Vi visste att du var, för vi har precis träffat Emanuel. Det gjorde du. Jag sa det. Så vi gör lite så småklipp, och vi har så här att samman dansar ska man dansa. Så Andreas. Dansa, Andreas. Vad ska jag dansa? Vad du vill. Ja, det är kinget. Det är kinget. Här har vi en kille som bjuder på sig själv. Ja, det är helt underbart. Så att, fan vad kul att se dig. Ja, det är samma. Så att, vad gör du här då? Ja, vi ska åka till Kroatien i Ödeland. Så det är lite grann att handla inför och räkna. Ja, precis. Fixa det under. Hoppas vi får se någon YouTube från Kroatien då. Jag har en skitrolig TikTok vi måste göra. Ja. Nu. Alltså, seriöst. Ja. Jag har en skitrolig TikTok vi måste göra. Okej, vi. Ja. Så ser vi så här ut, så vi är så här.
är vi på ICA. Vi ska handla lite mat, sen ska vi åka hämta Ebbe och ta sprutan. Men vänta, vi ska se henne. Pappa, det är dags att dansa. Oj, oj, oj. Oj. Nej. Julia, Stassi, det är dags. Det är dags för er att dansa. Nej. Jo, nu. Nej. Nu, nu har ni svikit oss så mycket. Kom igen. Nej, jag vill inte. Nu får vi se. Jag vill inte. Kom igen. Nej, vad ska man göra? Jag har gjort alla. Dansa. Bjud nu. Men någon annan, bara hitta på det. Man kan ta köra samma dansmus, spelar ingen roll. Vi får se. Kom igen, dansa. Ja, så jättebra. Inne på Emporias ICA. Vad duktiga de är. Nu kommer Mio med milkshack. Mio, dansa. Snygg, full dans. Gud, milkshack. På väg till vårdcentralen, nu ska vi ta vaccination. Okej, okay. Då säger jag dansa. Men det finns inga danssteg. Man kan hitta på vad som helst, ni kan köra samma danssteg. Men man ska dansa, så man visar lite glädje. Kom igen, dansa då. Ja. Och Mio så, Ebbe, dansa. Där är den, där är den. Härligt, Ebbe. Okej, nu har jag tagit sprutan och nu är hela Nordström-familjen inne och tar vaccinet. Så jag återkommer senare. Tackar. Pappa, det är dags att dansa. Sluta. Det måste vara sista dansen för idag och jag orkar inte mer. Vad ska jag göra då? Mm. Någonting sånt här. Sista dansen, jag orkar inte mer nu. Vi gör någonting annat. Hoppas ni tyckte det var en kul liten video där vi dansade och bjöd på oss själva och vi träffade också två andra kändisar. Emanuel Hansson som finns på TikTok och på Instagram och Andreas Akombe, familjen Akombe som finns på YouTube, TikTok och Instagram. Så in och följ dem också. Det var kul att de bjöd på sig och vi är jätteglada att ni har tittat. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Det kommer fler videos inom kort. Ha det bra, vi ses. Bam!